Till Furusdalen, äntligen! Okej, nu ska Erik testa tricket som Erik precis gjorde. Ja, det har ju förändrats väldigt mycket genom åren. Jag har ju börjat min karriär innan de sociala medierna och till och med i början när saker började komma ut på nätet. Så vi hade ju bara att förhålla oss till skidfilmer och när vi var på tävlingarna och faktiskt såg varandra köra. När vi skulle ta ett steg upp, det var ju liksom baserat på samma film som alla hade sett. Det kom ju bara en per år, liksom, så det var små steg framåt. Nu känns det med hur mycket som produceras, hur mycket folk gör och hur mycket folk som vill bräcka varandra, så har det där liksom skenat iväg, utvecklingen. Candito Vex förstörde det för allihop genom att slänga ut världens bästa GoPro-edit med helt livsfarlig åkning. Och då var nu måste ju alla försöka göra så här. Det har ju trissat upp utvecklingen. Men samtidigt så tycker jag mig se mer folk göra illa sig. Ja, men jag skulle säga att känslan när man har gjort någonting galet och kommer hem igen och det adrenalinet har lugnat sig. När du inte har gjort det för dig själv, din egen rädsla eller någonting. Du kanske inte ens var rädd innan. Du var bara så, ah fett, det blev ascoolt på film. Jag var inte rädd. Jag var bara mentalt inne på att jag ska göra det här för andra skull. Och du riskar ditt liv för andra skull. Ja, jag minns när Erik ringde i Engelberg, då hade han bara varit där i 1-2 månader någonstans däremellan. Så ringde han och berättade att han hade varit i en lavin. Vilket man vet är någonting som är extremt obehagligt. Alltså det är en dödsupplevelse. Där både han och en väldigt nära kompis är i samma lavin. Jag är ju beredd så här, men nu kommer han ju gråta i telefon, alltså det är någonting. Men det var mer en... Det är fortfarande en tagg i det. Det var så här, alltså, hörde, det fanns ju en oro bakom. Det var någonting som var stökigt. Men det var ju som att Erik inte riktigt lät det tränga fram. Kroppens försvar blir ju lite så här, ja, men jag är odödlig. Alltså man blir det här, jag blir ju liksom helt odödlig. Jag kan göra vad som helst. När den känslan försvinner, då blir det mer nästan, då blir det nästan som en mindre depression. Och för att få den här odödlighetskänslan igen så måste du riskera ditt liv igen. För att du ska känna dig on top of the game. Och då tänker jag, då kanske man gör ett sånt här hopp som Erik gjorde i vintras. Eller några av hoppen han gjorde i vintras. 21-årige Erik Wennberg som jag vågar tänka tanken att slänga sig ut på skidorna. För den som blir inspirerad och taggad av det här så kan jag säga att tåget kanske leder mig. Han vågar allting. Alltså det finns inget. Han sätter upp ett mål, sen gör han det även om det blev storm. Står och bygger en kick ut för högsta på Östra. Wow! Hur känns det då? Nu känns det ju bra, men nu har jag ju selen liksom. Kan jag köra? Åh! Verkligt! Ah!
3, 2, 1, dra! Fan! Är du okej? Fy fan. Åh jävlar! Hur kunde det bli så här? Kommer jag kunna åka igen? När får jag gå? När ska vi tävla imorgon?